I praktiken innebär det att kunden kommer ha fast pris oavsett vilken försäljningskanal kunden väljer. Samtidigt som kunden också har tillgång till hela landets lager. Man kan tänka sig det som så att kunden som sitter i Malmö har tillgång till en bil som befinner sig i Luleå. Det är vi som står för transportkostnaden att få ner bilen från Luleå till Malmö. Så det skapar en enkelhet, en trygghet, en smidighet i själva köpprocessen för slutkunden. Vi har genomfört olika undersökningar med våra kunder och det har varit väldigt, väldigt tydligt för oss att kunderna uppskattar enormt att känna till slutpriset innan de ger sig in i själva köpprocessen. Det är en stor fördel, det skapar transparens, trygghet och smidighet i själva säljprocessen. Det är också att kunderna slipper ta sig runt olika ställen för att jämföra pris, det skapar trygghet. Det kommer vara ungefär samma pris som idag. Fördelen bara är att kunden kommer känna till priset ifrån början. Nej, den nya affärsmodellen kommer bara handla om nybilsförsäljningen. Yes, absolut. Vi kommer erbjuda en webbshop på nätet och där kan man då med tecknat privat leasingavtal till exempel för vissa utvalda modeller. Vi kommer fokusera oss på ett antal modeller i början, men på längre sikt kommer vi förstås utöka det modellutbudet. Men bilen kommer levereras genom en av våra partners, så som idag. Det sker otroligt mycket i bilbranschen just nu. Mercedes-Benz har alltid legat i framkant när det gäller innovation. Och vi lyssnar ju jämt och ständigt på våra kunder. Och vi fick ett tydligt signal ifrån våra kunder att man vill ha en tryggare, säkrare, mer transparent köpsprocess. Det är därför vi inför den här nya affärsmodellen som handlar om fast pris, mer tid för kunden och tillgång till hela lagret i landet. Vi tror att det här blir otroligt bra för kunden.